Välkommen till Bandjournalen, där du hittar de senaste och nördigaste Kiss-nyheterna. Your one stop för Kiss-nyheter. Bruce Kulick meddelar att han kommer att jamma med Kiss när de har sin elektriska spelning dag 2 i Las Vegas. Han berättar att han kommer göra en sällskap på några låtar. Och vilka låtar det blir, det vet man inte för han har inte spellistan klar än. Men Bruce är väldigt exalterad över det här och han har gjort det förr så att han tror att det här kommer att gå alldeles jättebra. Ace Frehley har råkat ut för en fallskada i sin studio, vilket i sin tur resulterade i ett sjukhusbesök. Men han låter meddela via sin pressattaché att han mår bra och att hans läkare insisterade på att han inte ska åka på turné under den närmaste framtiden. Och nästa bokade konsertframträdande för Frehley är den 11 oktober tillsammans med Angel och Slaughter. Kiss fyller 50 år. Nej, det är inte de som fyller år utan det är mötet i Cadillac i Michigan som fyller 50 år. Och inför det här så har turistföreningen och hela staden typ gått man ur huset för att förbereda det här. Här är en snutt ifrån den lokala tv-stationen i Cadillac, Michigan. It's a rock and roll story that's lasted 50 years and it all started right here in northern Michigan. The city of Cadillac is marking the half-century anniversary of a visit from one of the biggest bands in music history. Back in 1975, Kiss visited Cadillac High School after their music helped inspire the football team to turn their season around. What could have been a forgotten footnote has turned into a lasting legacy, one that continues to bring fans, alumni, and even international visitors to town year after year. I think anytime you can have an event in your town where your visitors can mix with your local people, it's a really good experience for both. And so I think that's what this is going to be. And that legend lives on not just in stories and photos, but on limited edition t-shirts now being sold at the Wexford County Historical Museum. The Cadillac Visitors Bureau is selling them for $20 each, and they're available only until the celebration wraps up in October or until they sell out. Nearly 300 have already been sold, and all the proceeds go to the Cadillac Area Public Schools athletics and bands, along with the Cadillac Area Festival and events. Ja, snart händer det. I början på oktober och vi kommer att återkomma dit så småningom. Och för ordningens skull så kommer Kiss själva inte att spela i Cadillac utan man skickar istället dit coverbandet Mr. Speed. Och lagom till 40-årsjubileet utav Asylum så kommer det nu nymastrade Kiss-videos ifrån en tid för länge sedan. Ni har säkert sett att många har gett sig på de gamla videorna, lågupplösta och försökt att höja kvaliteten på dem. Men ingenting är så gött som originalet. Så att nu så finns det i gnistrande HD-format nya versioner på Hide Your Heart och Who Wants To Be Lonely från Asylum och även succéerna Sure Know Something, A World Without Heroes och Hide Your Heart. Vi har berört att komma och att gå förut, det ämnet. Och vi går tillbaka till ämnet att gå. Och enligt en frågeställning i sajten Pop Matters så frågade man vilka låtar vill du ha spelat på din begravning? Och det visar sig att på en topp 25-lista som man har tagit fram så på 9:e plats så hittar man Ace Frehleys A Fractured Mirror. Och vi väntar ju förstås fortfarande på Alive 2 i en 50-års upplaga. När den kommer? Ja, ingen vet. Men Kiss Online är ju inte sämre än att de har tagit fram en liten kollektion med, ja, vad vet jag, det finaste man kan ha på Halloween. Och den här gången så har man faktiskt rörliga bilder. I vanliga fall så är det ju bara en bild och så tycker man att det räcker så. Men här har vi som sagt en hel film. På Svenska förhållanden så kan jag berätta att om ni är kunder hos skivbutiken Bengans så kan ni gå på postorder just nu och köpa för 99 spänn. Eric Carrs Rockology och för 150 så kan ni få vinylen heter det, av Ace Frehleys Greatest Hits Live för 150 kronor.
Det kommer mycket böcker just nu, eller kommer att komma mycket böcker. Och en lite udda grej är ifrån Australien. Paret Bartlett, eller Brett R. Bartlett, som mannen, författaren, heter. Han har kommit ut med en bok som heter It Started With A Kiss, A Rock'n'Roll Odyssey. Och man berättar att man har hållit på och planerat den här boken i närmare 10 år och 5 år utav, som de uttrycker sig dramatiskt, hemlighetsfullt skrivande. Boken är på 314 sidor i A4-format, en tung rackare. Och det är närmare 700 foton, många är exklusiva och tidigare opublicerade. Och då undrar vän av ordningen, kan jag köpa den och få den skickad till Sverige? Jajamän, det kan du. Hur mycket väger den? 1,5 kilo. Vad kostar den? Ja, det dyra är ju frakten. Boken kostar ungefär 45 australienska dollar. Men det blir med frakt ungefär 1100. Och sen kan du ju räkna med att det blir moms och tull och annat gött när du väl ska hämta ut den. Men det här är en god sak att ha hemma. Necromodium berättade vi om förra veckan att de skulle komma ut med en film under åren 2000-2002. Den skulle komma ut i november. Nej, så vart det inte. Man släppte den här nu i veckan. Och direkt så vart det censurklippt. Det är bland annat några sportgrejer som är borta och det är ytterligare någonting. Så passa på att se den, kanske till och med ladda hem den medan den är komplett. Sen har vi en liten grej som jag är lite fundersam över om vi ska ta upp eller inte. Men nu gör jag det. Och det ska tydligen hända någonting spektakulärt i Las Vegas nästa vecka. Det är tydligen enligt mina källor så pass spektakulärt att det kan få er som har valt att inte vilja åka till Las Vegas att tänka om. Vad det kan vara? Ja, jag tror att den informationen kommer att komma till oss alla ungefär samtidigt via de vanliga källorna. Men jag tänkte att vara lite uppmärksam under veckan. För det kan ju vara någonting fantastiskt och jättespännande. Let Me Know-podden har förstås gjort poddar i veckan som har varit. Faktiskt en hel del, men jag får säga det själv. Dels så pratar vi om, i fredags morse så kom det Lonely is the Hunter med Martin Öberg. Där Marco och jag har varit hemma hos Martin. Och jag har haft en religiös upplevelse. Jag tror att Marco hade det också. Men en dryg timme kan ni titta på och den är tydligen redan nu väldigt, väldigt populär. Sen kom det en till video på lördag morgon och det var när Marco besökte Anders Tegner och Jörgen Holmstedt för att prata om deras premiär. Ja, det är faktiskt premiär för deras Okej-show och de har premiären i Surahammar den 16 oktober. Och det, mina vänner, det här var allt från Bandjournalen den här veckan och vi syns snart igen.